Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom procenträkning med ekvationer. Jag vet att vi har inte gått igenom ekvationer nu i den här kursen. Men det här är matematik 1b. Det betyder att du har lärt dig några ekvationer i alla fall när du gjorde grundläggande matematik, alltså upp till årskurs 9. Om det var länge sen så jag ska bara eh, börja med att säga att det viktigaste är att vänsterleden måste vara lika med högerleden. Det är den som viktigaste viktigast ska göra. Om du ska plocka bort någonstans eh, plocka bort från högerled, du måste plocka bort också från eh, vänsterled och eh, vice versa. Okay? Om du adderar istället i eh, vänsterled du måste addera också till högerled. Detsamma när du multiplicerar och dividerar. Så det var väldigt väldigt enkel eller snabb genomgång för ekvation. Men den här som vi ska gå igenom är inte så komplicerade ekvationer så det är därför att jag ska inte gå igenom ekvationer på riktigt. Ska vi titta, den här exempel som finns i din bok i en klass. finns en det är sex flickor. Eh, dessa utgör 20% av eleverna i klassen. Hur många elever finns det i klassen? Okej. Okay. Så vad, vad vi brukar göra så här är att uh, det finns olika sätt att räkna den här. Så sex flickor sex stycken motsvarar 20% Det betyder om jag skulle dividera den här med två. Den här med 2. Det betyder att 3 motsvarar 10%. Det betyder att 100% är 30. Därför att multiplicera med 10 och multiplicera med 10. Det, det kan du göra. Det är inga problem alls att göra på det sättet. Letar du efter 10% eller 1% eller 5% Det är inga problem med det. Det finns också de, särskilt när jag har några elever som kommer från Mellanöstern så gör de så här, 6 motsvarar 20 och vi har 100 motsvarar vad då? De säger X där. Och så gör de så här, X dividerar med 6 Multiplicera, nej, är lika med 100 dividerar med 20. Så har vi om du tänker på den här, är det 5 så x genom 6 är lika med 5. Så det måste vara x är 30 därför att 30 dividerat med 6 är ju 5. Eller om vi multiplicerar båda led med 6 så har vi bara x är lika med 30 i stycken. Så det går bra också på det här sättet, inga problem alls. Men vi har ju, jag har ju triangel innan om vi skulle räkna delen är lika med andelen i decimal då eller plockform, multiplicera med det hela. Det vet vi inte vad det hela. Okej, okay. så vi måste dividera delen med andelen. Den här triangeln som jag har innan så vi har delen här och här har vi hela där och så har vi andelen där. Som det, det säger att vi dividerar delen med det hela, äh, dividerar delen med det andelen för att kunna få hela. Okej okay. Så hur gör man det då? Så hela delen är ju 6. Dividera med eh, 20 alltså den här en femtedel. Så kan man dividera med 0,2 då är det ju 30. Om vi förlänger den här med 5 med 5 så det blir 1 då 30 genom 1. Eller man kan använda räknare. Så det är jättebra att använda den här triangeln som jag hade innan. Okay. Vi ska titta på nästa. Vid ett löneavtal ökar Emma sin lön med 5%. Okay, den har ökat med 5%. Hennes nya lön blir då 26 175. Så den här motsvarar den som är nya, alltså 105%. Vi letar efter hur hög var Emmas månadslön innan den höjdes. Så vi kan säga att vi har 105% motsvarar 26 175. Och 100 det vet vi inte. Det skriver man x där. Så om vi har x genom 100 då kan du göra på det här sättet också. Alltså det är den som vi ska dividera med varandra. Sen 26 175 genom 105. Då so har du x lika med om vi multiplicerar båda led med 100 med 100 så so har vi 26 175 multiplicerar med 100 och sen dividerar med 105. Då ser du 25, 500. Det var det gamla eh, lönen då. Okej, okay. hur kan man göra den med ekvation? Jag har gjort egentligen med ekvation. Så om vi tittar på min triangel här igen. Vi har delen och sen vi har hela. Och sen har vi andelen där. Så vi ska dividera delen med andelen. Så hela, alltså de 100 som vi har, så delen är 26775 Dividera med, vi har 105 som är förändringsfaktor. Alltså från 100 blev det 105. Så har vi 1, 1,05 så får du också 25 500 kronor. Nästa. Här, Siri får 30 rabatt när hon köper en tröja. Hon behöver endast betala 546 Vad kostade tröjan från början. Så den som vi letar efter igen är hela. Och vi dividerar delen med andelen. Och vår delen är, ju, eh, delen är ju 546. Men andelen denna gången är inte 30 därför att den här är den nya priset. Så den här sänks med 30 så den vår andelen just nu är 0,7 eller förändringsfaktor heter det. Så 546 med 0,7 är lika med 780 kronor. Eh, jag tycker att den här är jättebra för, för er. Alltså eh, 546 motsvarar 70% procent. Därför den här sänks med 30 och då vet vi inte och så motsvarar den till 100%. Procent så har vi X genom 100 eller lika med 546 genom 70. Så då kan göra på det sättet eller du kan göra X genom 546 eller lika med 100 genom 70. Det kan du göra det på det sättet. Inga problem alls. Så om vi fortsätter här multiplicerar med 100 vi med 100 så har vi 5460 5460 dividerat med 7. Så har vi också 700 x eller lika med 780 kronor. Så eh, Med ekvation eller Du kan undvika också ekvation egentligen den här Men se till att du förstår eh, frågan innan du börjar Äh, lösa den. Många elever börjar lösa direkt utan att äh, förstå frågan. Jag skulle föredra att du gör tvärtom så det blir ännu bättre. Och när du känner dig redo då går du till sidan 103, nej 102 först och 103 och sen det är 2064 till 2075 du ska lösa för det här avsnittet. Och vi ses till nästa genomgång.